Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Rooms Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Skoghalls Hus. Jetpack. Och Byggakustik. Ja, då är det dags för ett Glimt Hockey Sportmagasin, lite mindre modell och härligt att ha två gäster här. Jonas Höglund, välkommen! Mm, tack så mycket! Ragge, välkommen! Tack snälla. tack snälla! Hur har det sett ut Jonas? Här tycker du, för dig, hur, mycket, hur nära hockeyn är du? Jag är väl ganska nära hockeyn i och med att jag jobbar tillsammans med min gamla agent. Och så jag sköter lite scouting och rekrytering och ut och ser på mycket hockey och framförallt allt Så att, ganska uppdaterad är jag väl. Mycket intressanta namn eller? Ja det finns det ju. Det är ju ett väldigt roligt yrke om man lyckas träffa rätt med någon talang där i 15 16 ålder och ser om de kanske förhoppningsvis går hela vägen. Vilket innebär att de hamnar i där, det en... och där Vi är inte riktigt där än för egen del då men man kan väl säga att vi är på god väg i alla fall. Så förhoppningsvis får man uppleva det. Det vore Okej. häftigt. Ja, raggar då, JRM då naturligtvis och så är lite annat också. Ja och sen äh, imorgon så går jag tillbaka till mitt äh, sidojobb där som backansvarig i Färjestad. Så att äh, hoppa på det igen då så att det blir väldigt mycket hockey. Mm, vi startar upp här då senast vi hade ett magasin här det var innan förra uppehållet och Färjestad och alla har ju spelat fem matcher här nu då och äh, vad säger du de sista veckorna här Jonas? Nej, jag tycker för Färjestads del så tycker jag det ser bra ut. Eh, tyvärr har de ju åkt på massa skador på nyckelspelare med, och avstängningar och så vidare. Och så Och eh, de, de unga killarna som har kommit upp har ju fyllt på bra, men det håller ju inte i längden. Utan jag tror att de, jag tror till nästa match här nu, eller om det var till lördagsmatchen, så får de i alla fall Ryno och eh, även Linus är väl tillbaka till nästa match redan. Så att, eh, de behövs ju givetvis för att unga killar som kommer upp kan göra det bra, kanske i några enstaka matcher. så här när de, eh, Men eh, i längden så behövs ju en ordinarie lag så att säga. Mm, då. Jag håller med, jag menar de hittar, de kanske inte ha gjort sina allra bästa matcher i Rögle och någon match till va? Men man hittar ett sätt att vinna matcher och, och ta de här poängen i tråkiga november som alla pratar om är viktigt och samla på sig poäng och, och nu är man i en position i tabellen som ser ganska ljus ut. Eh, med tanke på alla skador som har varit så, eh, och som, som höga säger, att de är tillbaka. och jag tror inte så heller, så långt borta. Du har ju Melat, eh, Fabbe ska testa ut ett, ett skydd här va, så att då kanske han också är tillbaka. Och då plötsligt har du för många spelare, så att, och då kanske du kan vila någon eh, nyckelpjäs här och där istället va. Så att, eh, men all eloge till dem som har eh, varit med under den här skadeperioden och gjort det jäkligt bra. Mm. Om vi tittar på tabellen, vi har ju i botten här så har vi ju Mora och Timrå som jag förväntar oss men kanske inte Örebro också då. Och strax över det då så är ju HV och sen är det en lycka upp till Brynäs. Eh, limbom sparken igår. Tycker du, kommer de att hamna där nere som du känner nu? Nej, jag tror, jag tror, ja, eh, jag tror nog inte att HV. Jag tror att HV kommer klättra, det tror jag. Men jag tror nog däremot att eh... Mora blir nog kvar där nere. Timrå startar ju överraskande bra måste jag säga, men de har ju halkat efter nu då. Så det blir ju Färjestads nästa match här nu, så det ska bli intressant att se dem för första gången också. Men jag tror nog att Mora och Timrå kommer få det tufft. HV förväntar jag mig kommer att klättra. Sen tycker jag att Rögle har ju varit Senare, sista tidens överraskningar nu som har klättrat och kommit igång riktigt ordentligt. Vad säger du om botten-Ragge? Du har ju varit uppe i Mora här så du har känt lite på pulsen där. Jag kanske pratade tidigare här om att till exempel Mats Lust och även om vi tittar på Örebro och Sundblad, att det är, det är tränare som börjar sitta löst. Nu åkte ju limbo igår. Ja, men det är ju så att det, det är, ibland så kan du inte trolla som tränare. Om vi tittar på Mats Lust, var så match mot Linköping i lördag så man har inte ett lag som räcker till för att ligga högre upp i tabellen. Nu har de också haft lite skador och de är ju ännu mer kännbara. Ett, ett inte så bra lag på pappret, får några tunga skador. Då finns det inte mycket att plocka av. Så att, och de fyllde på med Nils Carnbäck som de tog över kontrakt på, från Växjö nu. Så att, och visst, ryktena går matchlöst hit och dit va? men det kommer inte hjälpa just att byta tränare i Mora. Det har man gjort alldeles för många gånger de sista åren och det hjälper inte. Jag är på det Örebro? Jag kan för lite om hur Sundblad är som tränare. Och jag kände honom lite som spelare och är han lite som tränare som han var som spelare då är han ju full av energi. Och, Amerikaliserad. Ja, precis. Och, och, så att, och det kanske inte hjälper på alla. Liksom och, och, och I deras fall, han har varit där nu, det är väl andra. Tredje, tredje säsongen ja, precis ja. Så att eh, kanske är dags där att göra någonting. Men det är lite tidigt än tror jag nog för deras fall att byta, byta bort Sundblad. Mm. Sen har vi mittfältet här då. Då är uppåt där och då pratar vi ju även Färjestad till exempel. Det är Växjö, Luleå, eller ja, Växjö i alla fall. Och det är ju några lag där, Skellefteå, som har börjat röra på sig nu. Ja, men man förväntar sig ju att de, Växjö, Skellefteå och även Färjestad ska vara högt upp i tabellen när den är färdigspelad. Så att, eh, Brynäs vet man inte riktigt hur det kommer gå. Jag tycker inte att de har ett bra lag. Jag har sett dem några matcher. Jag, tycker, jag är inte imponerad av hur de har sett ut. Nu har ju de också bytt tränare. Sen, det har väl gått lite bättre efter tränarskiftet också, tror jag. Så att, men äh, Brynäs är inte ett lag i slutspel för mig. Ragge, du, var ju, du har ju inte haft höga tankar om Brynäs under hösten här. Nej, och jag måste säga att förvånansvärt bra gjort att kunna vända. för de, Jag tycker inte de har ett lag på, på pappret som att de ska ligga så högt i tabellen. Alla har väldigt kritiserat att de satte dit Sundqvist då, som är helt oerfaren i stort sett. Han har gjort några år i Tingsryd i, i fick lämna där. Men hans tydlighet eh, har ändå vuxit fram de sista omgångarna. Och, och man vinner matcherna. Så någonting rätt har de ju gjort. Va? Och, eh, Sen har de väl en plan. Jag menar de, de värvar Niklas Lundgren, en dyr spelare från Linköping. Den har man lånat ut. Man lät Henrik Larsson gå tillbaka till BK Skoga, spela unga killar istället i line-upen. Så att eh, någonting gör de ju bra va? men att de ska lämna den platsen de har idag, det tror jag inte de gör. Men eh, de överraskar lite på mig, ja. Mm. Om vi tittar uppåt i tabellen här då, Jag var ju Färjestad där ligger femma, sexa, åtta eller femma, någonstans där och guppar och två vinster upp och två vinster ner. och man ner någon plats? Växjö kommer vara med där uppe förmodligen, men Frölunda då när Läs kom igång ordentligt så har man till och med kunnat ta in Fagemo här för 2000 tillsammans med Lasch och Lundqvist. Och det börjar röra på sig i Göteborg. Ja, det gör det. De har imponerat nu på slutet tycker jag. Nu såg jag lite grann av Färjestadmatcherna här, men de har ju klättrat hela tiden och det ser bra ut och ser starka ut. Så att de har ju en bra grund att stå på med bra ungdomar som kommer upp och fyller på. Som du säger, Fagum och även andra killar som kommer upp och gör det bra också. Så att Frölunda blir att räkna med, det tror jag. Mm, vi pratade om Joel och, och detta. Han fortfarande är fortfarande med och driver det här. Och det ser likadant ut som det gjorde när han kom hem från Dallas där du inte lyckats i Det är ju samma sak idag. Ja, sen fyller de på. De tog in Raxani som, som, som gör sina poäng. Han gör några mål här och där. Va? Och, eh, de har ett fantastiskt bra powerplay. Så att, eh, och jag tror de är ute på marknaden för att leta förstärkningar i, på baksidan. och inte annat. För att, eh, där kan det vara lite tunt och det ser man också i matcherna. Man tycker Frölunda är ganska överlägsna i långa stunder på matchen men sen blir det några byten när man hamnar väldigt djupt i egen zon och då orkar inte en del av de unga killarna riktigt hålla emot. Va? så att Jag kan tänka mig att de letar en, en toppback. Mm. Luleå där, Bulan. Jag tyckte det var uppfriskande. Jag såg en sändning i Färjestad borta mot Brynäs och Lassgård säger det att ja, det berodde på Bulan. Att vi var med och han får ordning på det här också. Det, han ser till att det blir ordning helt ja, och nu är jag med och krigar. Det. Mm, det gjorde han ju i Brynäs. Det var han, han fick ju ordning på dem där uppe. Eller där nere blir det ju hans fall då i Gävle. Så att, uh, han är nog, en, uh, han uh, är nog en tränare som uh, får spelarna med sig på ett sätt som... Uh, han verkar vara omtyckt. Han verkar uh, ha ett bra system. Lätt att förstå. Och han, jag tror att spelarna gillar att spela för honom helt enkelt. Och, och ni två har ju mött honom. Han var ju lite ärkegriscenter i andra kedjan där 10, 15 i 10-15 i, år i, i Luleå. Han har ju fört över det här lite in på spelarna nu. Ja, det där tror... du inte ville förlora. Nej men det har jag. Sen, sen har jag en kravbild som är ganska tydlig. Att gör du inte det han säger, då spelar du inte heller. Sen vad du heter, det spelar ingen roll. Och det är väl kanske det som Sundblad har lite, han får inte ut samma direktiv till sin, till sin grupp. Och de har ju ändå tagit in lite folk nu, han, Patrik Wirtar, det sista Örebro tog in. Men i Luleå så funkar det inte. Eller det funkar i Luleå men inte gör det bra. Så någonting gör Bulan fantastiskt bra med sina killar och den gruppen han jobbar för. Mm. Hur många lag här nu då tror du, är det allihopa här som är ute och kollar ett förstärka. Inte Färjestad kanske då men som ett exempel då kanske någon mer, men sen är det mycket ja. ute och tittar nu? jag tror nog att de flesta lagarna gör, jag tror inte, framför allt kanske Ja, vissa lag söker vara spetsspelare och andra kanske bara för att bredda truppen lite grann. För vissa lag är väl mer känsliga för skador än vad andra är. Ja, som, som Ragge var inne på Mora till exempel, är superkänsliga för skador på nyckelspelare. Det är väl alla lag visserligen, men vissa lag har ju bättre bredd än andra. Så att, men någon sorts förstärkning tror jag nog att mer eller mindre alla lag söker. Hur är det marknaden då, Ragge? Nej, men jag tror att det är intressant eh, det som har hänt de sista veckorna här när Fjällby kommer hem, Filip eh, Sandberg lämnar, Micke Lindqvist kommer hem. Att det är bra för svensk hockey att, att, att de kommer hem. Att när man känner att man har kört fast i, i Nordamerika, kanske här harva i AL. Börja om, gör om resan på nytt, få tillbaka självförtroende, få spela höpt, högt upp i hierarkin, göra lite mål, göra lite poäng. Än att sitta där borta och, och inte utvecklas. Det är för svensk hockey jättebra. Och, jag tror när några väl har tagit det steget så är det säkert jättemånga fler som kanske sitter och funderar på att då kanske jag också ska flytta hem. Mm. Ett lysande exempel som du känner då, Lukas Bengtsson där som var i Mora när du var där och som är i Linköping och kommer hem och, och helt plötsligt så är han bäst i landslaget tycker jag nästan. Där jag med. Ja, Teorer. men, det, men det, det tar ju lång tid innan du kommer dit och, och accepterar att, att jag kanske misslyckades i NHL. Det är därför många som sitter och de blir kvar. Sen blir de kanske lite rädda för att komma hem, att de vågar inte riktigt visa vart de står för dagen. Nu ska det bli jättekul att se Philip Sandberg som lämnade vad är det, tre, fyra år sedan? Han var fantastiskt bra då. Sen har vi inte hört mycket av honom de sista åren. Hur bra är han egentligen? Det får vi se. Jonas, över 500 matcher har du i NHL här. Vad va, va tänker du på det här när killarna åker tidigt och så där? Vad va säger du till de killarna du jobbar med? Ja, nej, men det är klart att det, det är svårt att säga nej. Det är en dröm alla killar har att få spela i världens bästa liga, vilket är NHL. Och bra pengar givetvis också. Det är ju att sticka under det med. Det, det kan ha någonting emot när killar som som sticker över och åker hem efter en eller två månader. Då tycker jag att de kan ge upp lite för lätt. Då. Sen beror det på. I Sandbergs fall då är det ett par, tre år kanske eller två år. Vissa spelare som har kommit hem. Fjällby har ju kontrakt med Washington och allting. Och de, han, de är ju överens med föreningen, klubben det är klubben där borta, att han ska åka hem, bygga upp själv för att de kommer tillbaka nästa år. I Linkans fall, han är några år äldre. Han kanske inte jag vet inte vad uppgörelsen var riktigt där, men han kommer hem för att bygga upp självförtroendet och spela hemma. Jag vet inte om han har gett upp drömmen om NHL, men jag har lite svårt. Jag vet inte om Ragge ser på ett annat sätt, men jag ser att man åker över för man har ett drömmen att spela i NHL. Då tycker jag inte man ska ge upp efter ett par månader. Det är min uppfattning. Vad säger du Ragge? Ja, Men Det håller jag med om fullständigt, men sen är jag väldigt eh besviken att det är så många som blir kvar där borta som hamnar i de här farmalagen, som bara sitter och åker buss. Så skulle de, kunna förstärka den här ligan? De, den här ligan skulle vara fantastiskt bra med alla de här namnen som är där borta som vi har glömt bort idag. Mm. Eh, ja jag. det säger jag, det för, för, för svensk hockey är det ju fantastiskt bra att de kommer hem och fyller SHL givetvis men just personligen så kanske Ja, efter bara några månader, jag säger, känner de? Det, och det känner de till? Det känner de som bäst själv också? Kommer jag, kommer jag få chansen framöver? Eller vad vill jag med ishockeyn? Vill jag i några fall kanske jag får åka hem och spela ett år hemma och kanske förhoppningsvis få en ny chans där borta. Då är det ju klockrent. Kom hem och spela, bygga upp dig och få tillbaka självförtroendet. Kanske spela Tre Kronor och allt det här istället för att hanka runt i farmarliggarna där borta. Det är ju ingen, gör ju ingen glad kanske. Så att, men just det här att de ger upp. Det finns flera exempel som jag tycker att de ger upp lite för enkelt då. Det är det jag har lite emot och svårt att se. Mm. Vi ska gå in på Färjestad, vi var och kände på dem lite här tidigare. Fem matcher nu då sen uppehållet. Tre två poängar, en trea och en nolla då. Nio poäng av 16 möjliga. Det är ju på gränsen till okej okay här då men de tre första matcherna här som man tar två poängarna i här kanske inte gör några toppmatcher men man hittar vägar att vinna. Mm. Ja men det är som Ragge säger, det är, det är så bra lag gör va. Det, det, spelet behöver inte fungera till 100 varje match för att hitta. Men, för att vinna, men du har ju ändå ett system att falla tillbaka på. Du känner dig trygg på isen, du känner dig trygg med dina lagkompisar och det ser ut som att... Jag tycker nog att... Eh, trots skador och så vidare så tycker jag nog att de känns... Eh, det känns som att det är bra harmoni i laget och de trivs tillsammans så det kan man komma långt väg på. Ja, och sen återigen, vi, vi hamnar på målvakterna och det spelar ingen roll vem som står av dem så gör de det otroligt bra varje kväll. Va? Och ger ju då laget den här möjligheten att vinna även när du inte spelar som bäst. Mm. Och det gjorde ju målvakten under den perioden till exempel. Och Sallinen kvitterar sent nere i Ängelholm etc. Och från no noll poäng så, så tar man två. Så att eh, jag, jag tycker det ser ljust ut. Man, man är i en bra fas tror jag. Jag tror man är ganska nöjd med, med, med läget. Man kommer ha en jättebred trupp eh, när de här skadade spelarna kommer tillbaka. Och... I Åslunds fall här då som, som blir av en hjärnskakning. Man behöver inte stressa tillbaka han utan det är bättre att ge en vecka extra. För att vi har så många killar som kan leverera och, och det är en styrka. Så att det sliter inte speciellt på gruppen. Sen har du alltid några killar som spelar lite mer. Men så är det ju i alla lagen va? Och, och de bästa spelarna ska ju spela lite mer. Va? Så att det, det ser jag inte som någon fara. Utan, just. Just på framtiden. Mm, nu går igenom Färjestads lag, vi börjar med målvaktssidan Som ni redan varit inne och känt på här, Marcus Svensson, det är ju en i målvakt för Färjestad måste jag säga. Och Werner bakom er. Och Marcus Svensson, han har ju några goda år kvar och kanske, inte, kanske kan vara det ett år. Det behövs ju någon som är en av de bästa att göra. och jag då. Kalla som en av de absolut bästa. nu. Ja, det är ju också. Han har ju bevisat det i några år nu att han är en toppmålvakt. I Skellefteå och sen även i utlandet har han varit och spelat. Så att, och så har vi väldigt... Ja, det beror på hur länge vi får ha Adam kvar i, i föreningen här men det är också ett superlöfte givetvis. Så att, um, bra en bra mix. Jag tror att Marcus har ju varit med i många år. Kan nog vara en bra mentor till Adam också kanske. Jag har sett dem faktiskt på, på gymmet tillsammans. De verkar trivas ihop och det är också viktigt. Det känns inte som att det är någon rivalitet dem emellan utan Adam har, ju, han har tagit den här rollen. Han vet att han är en backup men han vet också att han kan komma in och spika igenom om så behövs. Mm. Backsidan här då, en del skador men eh, det är en del som jag tycker ändå kläver fram fram. Jag tänker på Virtanen, han är lika bra som första hösten när han kom hit för två år sedan nu eh, poängmässigt eh, till exempel. Då. Sen finns det väl en del som är lite ojämna men ändå rätt stabil backsidan. Ja, men jag, jag tycker om man kväll efter kväll så det är inte så att alla sju levererar på topp utan eh, men man har ändå där en, en grund att Virtanen och, och, och Wikstrand och de här är lika bra varje kväll. Nu kanske Wikstrand och Sebban Eriksson inte började matchen lysande, är Frölunda borta där, eh, när man ligger under med 0-2, och med den olyckliga staten. Hade man fått en bättre start så kanske man hade tagit poäng där också va? Men, eh, nej, sen ena gången eh, Lennström jättebra, nästa gång så är det någon annan som kliver fram och, och, och kommer med tillbaka. Då har man ju åtta man va? så att det är en konkurrenssituation. Irrta mm. den, den där av men det är Wikstrand som är, han bär ju mest i istid och han är, ja. ja, är loket tillbaka. bak. Ja, jag är imponerad av Wikstrand på, på det så tillvida, att det ser ut som att han blir uppstressad över någonting. Han tar det lite för, Man kan tycka att det han tar det lite väl lugnt ibland men det känns ändå som att det är en plan bakom allt han gör. Så att han imponerar och även Virtanen. Men sen, som Frölunda här nu när vi vinner med 3-1 och sista i Det är ändå Ivarsson och Länsrum som gör det också. Det är ju två backmål så att det, det ser bra ut. Mm, Forwardssidan då, där har jag haft mycket skador. och... Eh, jag tycker det märks inte Ryno är med. Det märks i powerplay. Han är ändå, om vi pratade om senast det senaste, senaste programmet här, att kanske Linus Johansson är och, och vill ta över den här lokorollen då ju Färjestad. Men han är inte lika flash och kanske inte har Det där passningarna och gör målen. Men det har Ryno. Ja det har han. Han är ju saknad givetvis och det som vi har varit inne och, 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 och pratat om också, att de andra killarna fyller ju på bra och har gjort det jättebra. Men... Men Rynor behövs i alla lag. Sen tycker jag ändå att forwardssidan ser bra ut. Ny, jag är väldigt imponerad av Nygård. Och en kille, eller ett par killar som jag är riktigt imponerad av här tidigt är ju Oskar Sten. Jag Har tagit flera kliv från förra säsongen och även Gustav Rydahl tycker jag är imponerad. Så att, Och det är två unga killar som Färjestad har nytta av i, i framtiden. Här. Mm. Rageva, vi har ju varit inne på det, Rydahl, eh, Sten och så Sättelund också då. Man, eh, det var ju de som drog igång detta under hösten men det finns ju såna här spelare som vi kanske inte har pratat om så mycket som till exempel Jasper Olofsson Jocke Nygårds måste vi ju säga. Tänk om man kunde göra lite mer mål också. Ja, för chanserna har han ju definitivt. Och Olofsson gör ju sina mål också. Va? Så att, eh, nu väntar vi bara på att Linkan ska komma igång och, och Fabbe Zetterlund komma tillbaka och så, så blir det mer, mer producerande framöver, det tror jag. Lindqvist kommer hem här och eh, Kanske inte... De får inte spela med Ryno hela tiden när han kommer hem och laget kanske inte är riktigt lika bra som det var för en månad sen. Men där finns det kapacitet. Ja, sen ska vi komma ihåg att Linkan inte spelat så här supermycket där borta heller va. Och, och, och kanske inte riktigt i fas träningsmässigt. Ehm, men för varje dag som går så kommer han ju hitta formen bättre och bättre. Och nu var ju inte Ryno... Nu var ju han avstängd och klart är, är saknad för, för Lindqvist och tar du nog på isen. Va? Så att, men då får han ju spela med andra kamrater och i det långa loppet så, så kommer man ha tid för att hitta den rätta formen inför det som, som kommer skall längre fram i vår. Mm. 20 mål på 34 matcher gjorde han 33. Det är ungefär som vad du gjorde på din tid. Och <laughs> dina, ja, det, är det, det, är, det är stjärnklass. Ja, det är, det är jättebra. Sen får vi komma ihåg, han har väl inte gjort så mycket SHL-matcher innan förra säsongen heller. Jag vet inte hur många matcher han hade med... Han var väl upp med AIK där kanske, men... Det är ju ingen SHL-veteran vidare här som kommer hem därifrån. Så det är ju ingen rutinerad herre som kommer in en så sätt. Så även, även som du var inne och touchade på där. Han kanske inte har spelat så mycket där borta och, och, och ligger efter lite träningsmässigt och sen så tar det lite tid att komma in i, i, i spelet här hemma också. Det, det spelar ingen roll om du missar en månad eller två eller tre eller ett halvår. Liksom. Det, det, det är inte bara att hoppa in och spela och, och dominera från början. Även om han gjorde det jättebra. Det finns en superstor kapacitet i Linkan, vilket vi alla såg förra året. Så att vi hoppas ju givetvis så att eh, han hittar tillbaka till det eh, ganska så snart där. Det måste ju vara jobbigt att spela mot Linus Johansson, Nygård och eh, Jasper Olofsson där då. Det, de pinar ju motståndarna varje byte. Ja, som back där då. då är ju bra om du är bra på, på, på skridskorna. För att de, du måste höra på fötterna hela tiden och vrida på skallen, vrida på kroppen. För att de är så pass bra va. Så att, eh, Ibland, det, det är en, så en utmaning är för motståndarna Ja, men det är en utmaning för motståndarna varje kväll. Och de pratar säkert om det, kan vi klara av att och, och, och möta dem? Sen när man möter andra spelare så, ja då har de vuxit till självförtroende. Så att, eh, jag tror många har en plan när man möter dem. Mm. Fyra matcher kvar när vi kommer med nästa lite större magasin Timrå först här, man sen tycker jag lördagsmatchen här när vi i Färjestad ska åka upp och möta Djurgården då på Hovet där den känns, den, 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 den är häftig. Mm. Du var ju med och spelade och du också Ragge, när det var det här riktiga hatet med Djurgården och ja. kom upp där nu när de är topplag. Mm. Ja, det har ju... Den rivaliteten så att säga kommer väl att märkas mer och mer nu i och med att Djurgården har kommit upp i, i hierarkin också. De spelar bättre och bättre. Och de Jag har i dem förut. Ja, men lite grann. De hade ju några tuffa år, för Djurgården, och då, då blev ju inte det... På samma sätt då när de kom till Karlstad och även när Färjestad var uppe i Djurgården och spelade, eller uppe i Stockholm och spelade. Vet, man märker på ståplats här till exempel, att när Djurgården var nere i tabellerna, då var det inte lika bra fart på på Djurgårdens ståplats här bortastå. Nu är det lite bättre drag här i Karlstad också. så att som spel, När man spelade själv så var ju de matcherna Djurgården, hem, Djurgården och Frölunda var ju de matcherna som man riktigt längtade efter att spela. Mm, vad tror du om Färjestad när de åker upp där? det är ju en på vägen här, det är ju mycket matcher kvar, men det är ju alltid skönt varje gång att känna på det här. Hur bra är Färjestad mot Djurgården? Det är nog lite samma känsla som i, i fredags inför ett fullsatt eh, Scandinavium. Hur bra är vi? Eh, och det känns lite som att eh, Timrå, det tar man av bara farten på onsdag. Mm. Men sen, vart står vi egentligen? Det blir ett riktmärke tror jag också på, ja, truppen ser bra ut, det funkar. Eller så kanske man blir överkörd att, oj, vi måste kanske komplettera med det här. Vad eh, ja, tror du då, var tror du att vi ligger då? Färjestad, sjunde sjundeplats till exempel, nej, vi, laget är bättre? Ja, ja, mycket bättre. Så att, eh, de kommer klättra utan större problem tror jag. Det är fortfarande några lag där uppe som som går lite för bra, som vi inte tror ska i, i längden med, med Luleå. Malmö gör det fantastiskt bra eh, och något lag till va. Så att, eh, nej då de kommer. Jonas, vad säger du? Det? Nej, jag håller med fullständigt. Och sen även till lördagsmatchen jag tror att Ryno tillbaka. Va? Mm. Och Linus lär vara tillbaka kanske redan på onsdag. Så att, det är två viktiga pjäser som kommer tillbaka också. Så att det kommer också hjälpa till att bygga upp självförtroendet i laget. Att de är spelsugna och får åka upp till Stockholm och möta Djurgården. Ett förhoppningsvis fullsatt Hovet. Så att, kan man inte komma upp för de matcherna, då, då ska du inte hålla på med den här sporten. Så att det, det är de matcherna man vill spela. Det känns som det finns en hel del kvar i Färjestad. Ja det gör det definitivt och det är som ni var inne på. De kommer, jag är tämligen övertygad om också att de kommer klättra i tabellen. Ja, ingen Nej vi har ju sagt i, i, i stort sett hela säsongen i varje program vad vi tror om tabeller hit och dit. Och än så länge har vi inte haft något fel jag kan <laughs> komma på. Det, det är väl något lag som vi har pratat om lite hit och dit. Men på de flesta punkterna har vi rätt och vi får hoppas att vi har rätt även denna gången. Mm. Avslutar hela åttonde December är innan nästa uppehåll, och då kommer vi tillbaka med ett större magasin då, efter det. På, vi spelar väl in på måndagen. Det är Jonas Höglund, stort tack för att du tid. Ragge Johansson, stort tack för att du tid. Okay. Tusen tack. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, skogsfolkets Hus, Jetpack och Byggakustik.